lite stökigt. Hur många plattor du har? Det där är... Har du hört den? Jättebra. Nej, jag tror inte det. Är du gay? Men är du gay då? Är du gay? Nu kommer jag fista min röv! Ett och två och tre och fri. Gammal fram i mögligt sy. Jag vill att du är riktigt stygg. Jag har fast mögon från håriga ryg. Fisk, fista min röv. Fisk, fisk, fista min röv. Fisk, fisk, fista min röv. Fista min röv. Fista mig i röven, det är allt jag vill.